Det som händer nu är att jag fått ett litet paket. Vad kan det vara för någonting? Ska vi titta närmare på. Tada! Ja, det här är alltså en antibåt i huvudet boj. Som jag kommer att ha efter mig nu när jag är ute och simmar. Så kommer jag ha gul badmössa så att det syns var jag ensans. Så ska vi se, jag hoppas att det hjälper. Ja, kära vänner, då är det snart dags att hoppa i vattnet och simma vidare östens simmet. Första året här så är det ju på egen risk. Säkerheten är ändå viktig. Jag kommer att försöka ordna så att vi har täckning av markörer i form av kanadensare, kajak eller någonting. En som följer täten och en som följer kön längs hela sträckan. Däremellan så har vi så att säga eget ansvar att vi liksom syns. Jag kommer även försöka tala om för media i form av radio och lokaltidningar. Även gå ut i båtklubbar längs med sträckan och tala om att vi tar extra uppmärksamhet. Ja, träna på så hörs vi mera.